Elsa Andersson var en mycket särpräglad person. Hon var ingen dussin tjej, om man säger så. Hon hade väl vagt formulerade drömmar om att hon skulle kunna försörja sig på flygning, vilket ju var fullständigt otänkbart. Hon var ju flicka framför allt. Hon fick följa med sin pappa på en flyguppvisning 1913, och där väcktes hennes flygintresse. Elsa var inte den första svenska flickan som flög, utan hon var den första som fick certifikat. Hon flög en enda gång som passagerare, kanske 10-15 minuter. Därefter började hon själv att försöka och lära sig från grunden, alldeles ensam, utan lärare i flygplanet. Hon fick klättra i flygmaskinen och sätta sig till rätta och spänna fast sig. Sen fick hon starta upp motorn. Och sen flyga. Hon fick köra på marken, taxa, säger man. Och när hon hade kört det tillräckligt många gånger, tillräckligt många hundratals gånger, så kunde hon faktiskt köra långa skutt. Och då kallade hon det för att hon flög. Men efterhand som hon lärde sig mer och kunde klara av även rodens sekundära verkan, så kom hon ju faktiskt till luften. Totalt sett flög hon i mindre än 2 timmar. Och då räknar man in all den tid hon hade kört på marken, taxat med högre och högre fart, och den tid som hon sen verkligen flög när hon tränade för certifikatprovet och tills hon hade landat efter sista certifikatprovet. Och det, hon kom ju heller aldrig att flyga mer som förare efter det. Hon försökte ju hålla sig fast vid flygvärlden, så när den här idén om fallskärmshoppandet blev uppmärksammat så tyckte hon att det kanske skulle kunna vara en idé för henne. Där var det ju ett plus att hon var flicka. Hoppa fallskärm var det ganska många som gjorde. Vi hade erfarna fallskärmshoppare i Sverige som till exempel Raoul Törnblad. Hon hade ju alltså då ingen som helst erfarenhet mer än att hon visste hur hon tog på sig skärmen och hur hon skulle packa den. Men hur hon skulle ta sig ur flygplanet och hoppa, det hade hon bara hört talas om. Och det blev ju också hennes död, detta att hon inte hade tillräcklig ordentlig utbildning. Hennes insats på själva flygarbanan var ju väldigt obetydlig, men hon är ju en av de mest omskrivna i svensk flyghistoria. Även dagens moderna ungdom har ju hört talas om henne som flygpionjär.